Sommar du känner mille gör skogar vetter strids. Dag Vidar, vad i himmelens namn är du höll på med? Jag prövar ju att få det av bära för helvete. Ja, hur du syns det går? Nej, det går inte. Det går inte. Jag ser du har du kört plog på kläppan? Nej, jag trodde ju det. I den här tiden ska du ju vara av bära. Ja, det ska ju det. Ja. Nej då, så det här är... Och så vore det drittvärd i ett och ett halvt år. Stort sett i ett. Men du är ju klädd för anledningen, är det inte... Ja, alltså... Hur syns det om temperaturen? Årstiden är ju det. Årstida är det. Nej, det är sån passeliga temperatur. Det är ju finmarskning, så jag ska stå nu. Står han då? Ja. Vad tror du blir att bruka lång tid på att klätta den här plan? Du kan få rejs så långt fram till helvete så går det an att komma. Ha det!